AIK är en klubb i sorg. Natten till torsdagen avled målvakten Ivan Turina. Enligt uppgift dog Turina i sömnen. Han hittades av sin fru som också var den som larmade polisen. Ivan Turina var 32 år. Han hade spelat i AIK sedan maj 2010. Och på AIKs träningsanläggning Karlberg var stämningen idag på förmiddagen oändligt tryckt och sorgsen. Oerhört tung morgon. Hur började det här för din del? Jag fick ju tragiska beskedet tidigt i morse. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Vet ni vad det är som har hänt? Nej, vi har ingen aning om vad det är som har hänt. Han är en man i sina bästa år som avled i sängen i natt. Du har träffat hans familj. Finns det någonting? Vad kunde man säga? Jag vet inte vad man ska säga. Det är två små barn och en till på väg. Och det är jättetragiskt. Det är jättesorgligt. Alltså, familjen Torin har stor sorg och då är vi med. Hur går ni vidare här idag då? Vad händer? Vi har naturligtvis kristeam och allt som det innebär och sånt på plats. Men ja, vi försöker ta oss vidare och liksom framförallt ta hand om Ivans familj. AIK skulle ha haft träning idag precis som alla andra dagar. Men flaggorna på Karlberg vajar på halvstång och många spelare valde att samlas i klubbhuset för att sedan avvika. Spelarna naturligtvis har vi ställt in träningen. Vi har kristeam på plats och vi samtalar och försöker liksom, ja, reda ut vad man nu kan reda ut. Så är det. Tack. Ivan Turinas tröja har placerats utanför klubbhuset. En plats där supportrar kan skicka en tanke. Thank you.